Ska bara testa ljudet lite. Multivitaminjuice är gött det. Hej och välkomna ska ni vara till Pokémonmästarnas julkalender 2017. Goddammit. Det är Pokémon Oscar här och idag sitter jag här tillsammans med mina vänner Oscar och Jack. Hej, hallå! Oscar har varit med 3 gånger förut. Dels i den gamla Mythical Mew-videon vi gjorde, openingen. Sen även så gjorde han rösten till Poliwhirl i ljudboken Come Out Squirtle. Och så var han även den som tatuerade mig i vloggen jag gjorde tidigare i år. Men för min vän Jack Jackieboy så blir det här helt enkelt hans debut. Idag ska vi nämligen ta och öppna den här Mimikyu Pin Collection boxen. Och som ni ser är det 3 packs där i, så att det kommer ju bli perfekt eftersom vi är 3 stycken öppnar. Den här boxen släpptes tidigare i år, den 7 april. Så jag tänker att nu när det är julkalender så ska vi ta och öppna den. Här har vi då en jättefin Mimikyu Pin. Den är väl inte så himla kul egentligen, lite Nintendo-stämplar. Sen har vi även ett väldigt fint Mimikyu-promokort som jag inte vet om vi lyckas få ut här utan att ta sönder allting. Som alla vet redan är ju Nintendo världssämst på att packa promos. Kan dock inte se några större skador på den här. Oh, there it is. Vi ska i alla fall ta och öppna 3 stycken packs som medföljer i den här. Vad vill ni öppna för något? Det här är Sun & Moon, de är från i år. Det här är Fates Collide från förra året. Förra året. Jag vill ta han till Bernadette. Den? Jag vill ta Fates Collide, det är gamla till den. All right. Då ska vi se, då tar jag och öppnar Decidueye här. Det blir bra. Då ska vi se Sun and Moon. Det här har inte jag öppnat sedan Marcus Pettersson skickade in gratispacks till mig för att öppna på kanalen. Koden är min. Korttricket 4 från baken. Vi börjar med Roggenrola, Cosmog, Fomantis, Alolan Grimer, Togedemaru, Fire Energy, Pokeball, Granbull, Metapod, Alolan Grimer, Reverse Hollow och en Palossand. Palossand. Ett sandslott. Får hoppas att Jack eller Oscar, eller gärna både och, har lite bättre puls än mig. All right. Ja, det är inte bekvämt att sitta och filma video. All right. Okej, jag ska öppna Sun and Moon 10 Additional Game Cards. Yes, nu ska vi se. Jag har kollat på såna här videos så jag vet att det är jätteklurigt att få upp de här paketerna utan... Oj, jag vet inte vilket håll man ska öppna dem åt en gång. Ska man göra någon sånt här korttryck med de här? Ja. Okej, så... Oj, den där tror jag inte man ska visa, jag vet inte. Nej, jag vill ha den själv. Då gör jag så här, lägger den på sidan där. Och så sen då? 4. Så. Så, man vickar ovanpå, ja så. Yes, och så vänder jag om och bara börjar plocka. All right, då ska vi se. En Stuffle, jättebra Pokémon. Liten, Torkoal, Yungoos, Rowlet, en jävla energikort, Herdier, Steenie, oh, Poliwhirl, Palossand, och Primarina. God damn it, ah! Hur fan satt ni här alltså? Ja, satt ungefär så där. Okej då. Ja, Oscar här, aka Poliwhirl. Jag ska öppna Fates Collide, ett lite äldre boosterpack. Se om jag klarar att få upp det här bättre än vad jag har öppnat tidigare boosterpacks. Probably not. I'm pretty shitty at this. Wait, we have an opening, boys. I can see the light, I think. I hope. What the fuck is this? I think they're stuck in here, mate. Yeah, there we go. Let's see here. No, let's not show that fucking shit. Let's go away with you. And then we're gonna do this magical card trick of yours. Okay, vi börjar med en Binnacle. Det var ganska fint kort. En Meowth, Whismur, Minchino, Cottony, Helix Fossil, Omanyte, Shuckle, Trainer Card, Chaos Tower. Have you ever heard of the Chaos Tower? And Larvitar, Reverse Hollow. Pretty cool. And for the rare, what do we have? Technical difficulties. Men för våran rare så tar vi fram en... Ey! Nice. White Kyurem. En Hollow till och med, ja. Inte så illa. Not bad at all. Det är fortfarande typ sämsta boxen någonsin. Ja, aj. Och nu när vi har öppnat dessa 3 packs så är det dags för dagens lucka. Ah!
Tomten Claes på ett tag på ett riktigt långt godis. Och ni vet väl vad de säger. Tomtar med långt godis är också väldigt långt. Skoja. Tomten skojar med er bara. I alla fall. Va? Men vad fan? Du lovar? Du lovar? Alltså efter, ja. Ja, Oskar och gänget, vill säga. Nu, det där gick inte så bra, va? Jävla, ja. Men vi hoppas att julkalendern levererar idag på frågan, va? Ska vi se här. Nu är det då lucka nummer fyra. Oj, jag spottar. Lucka nummer fyra, rakt på pannan här på Mewtwo. Det var roligt. Jävla katt. Nu ska vi se om vi kan få upp den här pannan då. Se vad som finns i det här. Oh, en lapp. Var är chokladen? Men fan, har mixat med det här alltså. Då ska vi se. Okej, är ni beredda? Nu kör vi. Ja, det är en väldigt passande fråga. Ja, det är Pokémon Oscar. Han är väldigt tur att han fick den här frågan. Hur många dåliga puls slash dragningar drogs i den här videon? Och för er som är lite bakom flötet, va? Trögfattare och lite så. Ja, lite som Tom 12. Ja, så står det här då i liten text. Det blir väldigt så här. Ja. Det står så här då ska vi se. Alltså hur många non-holo-rears. Alltså inte glitt. Ja, ni förstår vad jag menar. Hur många dåliga kort helt enkelt. Många non-holo-rears drog sina ni förstår poängen. Ja, kan jag få på sig nu? Ja, det är bra. Okej. Tack för jobben idag och back to Oscar. Och Oscar och den andra. Tack för mig! Ge mig där och spåga nu för fan! Men det var faktiskt allting för den här videon. Tyvärr fick vi ju inte så jättebra puls, men en White Kyurem Holo får man väl vara lite nöjd med. Det kunde ju ha gått värre. Men tusen tack för att ni kollat på den här videon. Håll utkik varje dag här nu under julkalendern, för vi kommer upp en video varje dag. Glöm inte att svara på dagens fråga och så hörs vi i nästa video helt enkelt. Hejdå! Have a nice one, kids! Elmo kom in där. Nice! Jinx.